Assalamu guys. Det är Ramadan dag 3. Det är lördag. Klockan är 8:26. Och vi har varit uppe sen när, Celine? 7 på morgonen. Halv 6 egentligen. Eller 6:30 menar jag. Celine har kupp. Serdar är med pojkarna på träning. There is sleep is for the week. När man är förälder. Och barnen har aktiviteter. Det ska spelas kupp och det är minusgrader och det snör. Är du taggad? Ja. Celines matchkläder. Aj, aj, aj. Vad snygg du är, älskling. I vårat hem är vi alla gnagare. Okej, jag vet inte varför du tog av dig jackan. Du ska ta på dig jackan. Jag ska inte ha på mig den på matchen. Jo, okej, men du får ta på dig jackan nu så får vi diskutera det sen. Nej, jag kommer ta. Är du redo? Macka, banan. Nu ska vi ut. Jalla, high five. Och mitt batteri blinkar. Great. Dreams, yeah, in my life. Aslema guys. Det är som sagt, vi har haft cup idag som ni såg några snuttar där. Iskallt, minusgrader, snöstorm, det var haglade under en stund tror jag också. Duggregnade, allt möjligt, men vi klarade oss. De vann en match, förlorade kanske två. Celine gjorde ett mål och hjälpte till att göra ett mål. Stod som målvakt, räddade jättemånga mål och släppte in några. Jättekul att se tjejer alltså vara så himla duktiga på en sport där de oftast inte får tillräckligt med recognition faktiskt, jag ska vara helt ärlig. Men, så de fick sina medaljer, men ska vi prata lite med stjärnan. Celine, vad tyckte du om kuppen, Celine? Det var roligt. Mm. Det var väldigt många som samarbetade, det var kallt som du skulle säga. Men när jag stod målvakt var det faktiskt ganska varmt. Du var jätteduktig målis. Alla bara, hej Celine, bra räddat. Du var jätteduktig. Släppte in bara 2 mål. High five. Ska bli en ny fotbollstar. Celine ska köpa hus till mig när hon spelar för AIKs A-lag. Ska du inte köpa hus till mig? Vem ska du köpa hus till då? Du får bo med mig. Jag får bo med dig? Ja, men ska du köpa hus till oss då? Okej. Ja, det var bra. Hörrni, nu är jag hos min svärmor. Anne, ska du säga hej till YouTube? Hej, hej. Vinka. Hej, hej. Hej, hej. Och vi ska laga iftar. Här ska vi äta iftar idag. Och jag tänker så här, ni får följa med. Bo med chimek chorba med? Ja. Sen onna kojmen i kinde. Jag vet. Oj, det visste inte jag. Morot. Bonne, lök, morot. Lägger du morot i med chimek soppa? Mums, nu vi vet. Vi lär oss hemligheterna nu. Lök. Lök. Mer. Varsågod. Broccoli också. Broccoli. Japp, Maja. I mergemek soppa. Ja. I röd, så här, turkisk linsoppa. Min svärmor, hon gör den godaste någonsin. Och sen har vi chikan här. Och bitterman, ska jag lägga tillbaka eller? Nej. Nej? Vadå? Är du klar med den? Vi ska se här. Här är steg 1. Okej, hörni. Jag tänker att jag måste dokumentera det här. För min egen skull så att jag kan gå tillbaka och kolla på receptet. Så förutom grönsaker och lök har hon också lagt mynta, torkad mynta och röd paprika och en klick smör som ni ser där. Och nu öser hon på med vatten, eller hur Anne? Ja. Ska du mixa den sen eller? Sen. Okej. Okay. Oj, nu flyger jag. Jag lägger lite mer vatten. Hörrni, om ni ska göra det här, det är copyright. Anne har gjort den. Oj, oj, oj. Okej, så. Vi blandar lite. Salt, jag ska se hur mycket salt du lägger här nu. Oj, jag vet. Det är ungefär sådär. Tomatpuré. Och så tomatpuré. Precis. Abbechaltkilo. Någon vecka sedan så gjorde vi sarma här hos Anne. Anne, hon är drottning på att frysa saker. Anne, çok koydun ama. Çok koydum mu? Herhalde nereye kaynayacak? Yumuşar mı? Hmm. Nu ska vi äta det. Yumuşar. Det var sarma. Very good, very nice, Anne. Ramadan mubarek. Hello, Ramadan mubarek. Hur är du på hungerstatusen, Serpil? Förutom huvudvärken. Ja. Så mår jag ganska bra. Härligt. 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 Hoppas att det fortsätter så. Hoppas verkligen. Hej på dig också. Hur går det för dig då? Du fastar inte. Du tuggar tuggummi och har det jättebra va?
Ja, mitt bidrag till dagens. Medan min svärmor sliter i spisen, hur går det Anne? Det går bra här, det är kyckling. Här har vi ett provisoriskt lock. Ni vet, den som vet, den vet. Han är okej. Och här inne har vi succésoppan. Oj, bitti, tamma. Vad ska vi göra? Vi ska mixa den, eller hur Anne? Jag berättade till min svägerska, Särpil, hon som ni såg innan, att vi har knäckt koden nu. Det finns bevis på YouTube. Här har vi... Och så ris på G. Oj, oj, oj. High five! High five! Det är söndag, Avla är på träning och vi ska öppna Ramadan-kalendern tillsammans med pojkarna. Musa, ska, Adam, ska du också fylla på? Kan du öppna hjärtat? Nej. Så fint teamwork. Okej, men öppna då. Plåster med djurtryck. Är det fint? Är det fint? Ah, är du glad? Mina barn älskar plåster med djur. Kram. Är du glad? Vi vill ha plåster. Ja. Får jag titta på den där lappen? Kan du måla för, älskling? Kan du bocka för Ramadan dag 4? Låt Adam göra det, älskling. Ska jag fylla i? Vill du försöka läsa? Kanske svårt med mammas stil. Gör och dekorera en sadaka-burk. Vet ni, det ska vi göra. Vi ska göra pussel sen, okej? Okay? Så säg till dem, vi hörs när vi gör pussel. Mamma, får jag börja måla? Absolut. Och sen, jag var klar före dig, kolla. Vad läser du, Celine? Jag gjorde före. När det kom så blev vi 68 år. Får jag se, här lär man sig lite om bönen. Hanna, vet du hur man gör när man ber? Jag det ja, ska måla, pyssla. Men vi måste lära. Det är lite sådana som vi ska måla själva. Nu får du ha. Absolut. Varsågod. Vi ses snart igen. One eternity later. Hej! Är du hemma hos mig nu? High five, high five, high five. Ramadan Mubarak, säg Ramadan Mubarak till mina kompisar. Hur mår du? Bra. Här har vi pojkarna, hej Jibril. Hej, hej, säg hej till YouTube. Hej, hej. Hej, hur mår du? Det är bra, alhamdulillah. Det är bra, alhamdulillah. Alltså barnen, de är kött av glädje när ni kom. Adam, jag fick ingen kram. Ja, nej, Adumi, han är spelexperten. Jag är din framtida svärmor. Nej, det är inte Jibril. Har du sagt det? Han sa till mig. Han är lite blyg, Adumi. Hallå, du har sett fram emot. När Jibril sa Eid Mubarak, Adumi, han sa inte tillbaka. Ramadan Mubarak, inte Eid, habibi. Hej. Hej, Amira. Hur är det, Celine, att ha din kusin här? Säg Ramadan Mubarak. Älskar dig, Amora. Och Jenna och Nour. Älskar er alla. Jenna, får jag filma dig nu? Hej, Jenna. Nouri. Och Lecia Nour. Okej, have fun girls, bye! Stäng gärna dörren! Mariam, hur känner du då? Dag 4 i fastan. Bra, taggad. Taggad på det lätt, att du tycker det? För det här tjatandet med barnen, man hela tiden. Alltså jag har, ja, exakt. Och sen man bara, oj vad törstig jag är, varför? Och så tänker man, just det, jag har bara babblat med ungarna hela dagen. Men du har alltid haft lätt för att fasta ju. Men det är min kaffehuvudvärk, Mariam. Jag tror det blir bra. Du tror det? High five. Ja, nu ska vi sitta och titta på lite vettiga grejer, eller hur Mariam?